Vi nåddes under natten att Nils Grönberg, mer känd som Einar, en svensk rappartist, blivit skjuten till döds i Hammarby Sjöstad. Vi har med Katja Nyberg, Sverigedemokraternas riksdagsledamot och tjänstledig polis här på länk. Välkommen Katja. Tack så mycket. Du har själv bott i Hammarby Sjöstad. Hur berörd blev du när du hörde den här nyheten? Ja, men det är klart man blir berörd. Det skjuts ju dagligdags nästan nu för tiden, men det här det kryper ju närmare helt klart när det kommer i ens närområde på ett annat vis. Så de här skjutningarna som sker i Järva, det är ju knappt så folk rycker på axlarna längre åt det. Men nu så blir det ju en helt annan sak när det kommer så nära. Och det är ju djupt tragiskt att en ung människa igen blir skjuten. Och det är verkligen något man får beklaga, familj och vänner och allt sånt som blir berörd av det här såklart. Men ja. Ja, vad säger du om hur Sverige har utvecklats till att en 19-årig kille blir skjuten flera gånger, bland annat i huvudet mitt i stan? Ja, det är ju en avrättning. Det är ju uppenbarligen en avrättning och det är väl en uppgörelse på något vis. Och det är svårt att uttala sig vad som ligger bakom exakt. Men det är ju som sagt, som jag sa innan, det är ju tragiskt att det här sker och att det sker i där det är, så att säga, vem som helst egentligen kan bli drabbad som råkar komma i de här personernas väg. Och på ett sätt så är det här nästan, måste jag säga, jag kan inte säga att det är bra, för det här är inget som man önskar ska ske, men att det kan kanske få ett uppvaknande, att det blir en ögonöppnare, att folk börjar fatta att det här är verklighet, det här händer. Det händer inte bara i utanförskapsområden, utan det skjuts även här och det kan bli trappas upp ännu mer ifall vi inte får stopp på det här helt enkelt. Och vi måste ju få till en förändring och man måste bara tänka på var lägger jag min röst någonstans? Vad vill jag ha för resultat? Hur vill jag få till en förändring? Och då måste man kanske tänka till lite vilket parti man röstar på och så vidare. Ja, för det är nog många som är chockade att den här typen av brutalt grova brottslighet sker i så välmående områden som Hammarby Sjöstad, som du gick in på tidigare. När det sker skjutningar i till exempel Järvaområdet så reagerar folk knappt. Men vad tror du att den här skjutningen kommer sända ut för signaler till svenskar som kanske har lagt mycket pengar för att få bo i ett säkert område och sen så har det tagit sig hela vägen in till stan? Mm. Ja, nu ska ju inte... Egentligen ska det inte spela någon roll vem det är som blir skjuten, men det är ju tyvärr så att skjuts det utanförskapsområden, då reagerar folk inte på samma sätt som om det skjuts i deras närområden. Och det är precis som du säger, att man bor i ett så kallat tryggt område, man har sina fina bostadsrätter och så vidare och tror att man är mer eller mindre skyddad. Men uppenbarligen så är vi inte det längre, utan det kan skjutas var som helst egentligen, och det har vi märkt tidigare också. Det är ju inte bara här det har skett, utan det har ju skett på andra ställen också där oskyldiga människor har råkat ut. Nu den här personen, han var väl kanske inte oskyldig, men det skjuts ändå i ett område där det är många människor som inte har med gängkriminalitet att göra bor. Mm. Tror du att det här kommer att göra så att politiker och opinionsbildare vaknar mer och ser hur allvarligt det är med skjutvapensvåldet i Sverige nu när det händer närmare där de bor? Ja, det kan man väl hoppas. Vi sverigedemokrater är ju väl medvetna om den här problematiken och jag tror att andra politiker också är medvetna om det. Men om det blir en opinion att det skjuts så här, folk blir rädda, det blir, och som jag sa tidigare, tyvärr är det så att folk reagerar starkare när det skjuts nära dem. Och det är klart att då blir det ett ökat tryck på politikerna också. Och vi behöver få till ett regeringsskifte. Vi märker ju att jag menar, den regeringen vi har idag, de har inte kunnat få till den förändring som vi så väl behöver. Och då måste vi få till en förändring. Så att på ett sätt så är det här ju bra för opinionen att det blir ett ökat tryck på de politiker som sitter på det yttersta ansvaret just nu. Mm. Och som avslutande fråga, polisen gick ut igår och sa att de har ingen chans att lösa alla mord som sker i bland annat Järva. Hur ser du som polis på det här? Håller de kriminella på att ta över? Ja, jag vill ju inte säga det. En gammal polis, såklart, och de kriminella håller på att ta över. Men det ser ju inte bra ut. Det kan jag ju inte säga.
jag är fortfarande hoppfull och tror att vi kan få till en förändring, men då krävs det ju krafttag, och självklart så behövs det mer resurser till polisen, men jag tror även att polisen måste börja titta internt. Hur jobbar de? Vad lägger de resurserna någonstans och så vidare? Så att det är mycket som behöver göras, och sen är det här inte någonting bara som polisen kan lösa, utan det här är ju någonting som vi måste börja. Vi måste ju titta över straffmyndighetsålder, vi måste titta över mängdrabatter. Alltså det är så mycket vi behöver göra. Skolan måste väl fungera, skola och så vidare, för att kunna få ett stopp på det här. Vi kan inte lägga allting på polisen. Okej, tack så jättemycket för att du kunde medverka, Katja Nyberg. Tack. Och tack för att ni har tittat på Riks.